4160 eller 5205. En flyttkartong har måtten 5 gånger 5,8. Så har vi 5,8 gånger 3. Okej. Som vi ser så här är det den här som är 5,8 decimeter och den här som är det den här som 3,5. Okej, då. 3,5 decimeter och sen uppe här där, den här uppe här som är 4,1 decimeter. Hoppas att ni ser det. Beräkna volymen så har vi volym är lika med A. B. Stort B multiplicerar med H. Det är den som ni ser i er formelblad. Eller A multiplicerar med B multiplicerar med H. Så har ni 5,8. Multiplicerar med 3,5. Multiplicerar med 4,1 kubik decimeter. Beräkna volymen våra. Så har vi 5,8 multiplicerar med 3,5 multiplicerar med 4,1. Så har vi 83,23. 83,23. Det var vad heter det nu då? Gällande siffror så det är ungefär 83 kubikdecimeter.